Fru talman! Genomgående under den gångna mandatperioden har den nu äntligen avgående regeringen gjort sitt yttersta för att måla upp en bild av att svensk ekonomi vore urstark. Fru talman, jag motsätter mig den bilden. Sanningen är att framtiden ser ganska dyster ut för svensk handel, svenska företags konkurrenskraft och svensk tillväxt rent generellt. När valet var över skrevs nämligen SCB ner sin tillväxtprognos för de gångna två åren och sänkte den. Och enligt Internationella valutafondens vårrapport beräknades Sverige dessutom ha lägst tillväxt i hela EU sett till BNP per capita. Och värt att ha i åtanke när man hör dessa deprimerande fakta, fru talman, är att vi befinner oss i en högkonjunktur. En högkonjunktur som dessutom präglats av expansiv penning- och finanspolitik för att försöka främja den tillväxt som med facit i hand i allt för hög utsträckning har uteblivit. Med det sagt, fru talman, kommer nästa lågkonjunktur slå oerhört hårt mot både näringsidkare och arbetstagare. Som grädde på moset släppte OECD förra veckan en rapport som jämför arbetet med regelförbättring inom EU. Även där var statistiken deprimerande då Sverige halkat efter och därför ligger under genomsnittet på vissa områden när det kommer till just regelförenklingsarbetet. Knappast vad Sveriges företag behöver för att växa och se till att producera fler riktiga arbetstillfällen. Fru talman, det är min starka uppfattning att det inte är vi politiker som i första hand skapar jobb och tillväxt. Det är dock vår skyldighet att göra vad vi kan för att säkerställa svensk konkurrenskraft internationellt och ge näringslivet rätt förutsättningar så att det i sin tur kan skapa det välstånd vår välfärd är beroende av. Vi behöver därför omgående systematisera regeringens och förvaltningsmyndigheternas arbete med regelförenkling samtidigt som det behöver rensas upp bland de betungande regler som idag endast verkar tillväxthämmande. För att lyckas med det behöver dock dialogen med Sveriges näringslivsorganisationer utökas så att högre transparens råder i regelförenklingsarbetet. Vi måste även säkerställa att konsekvensutredningar genomförs innan framtida beslut på området fattas. Dessa förslag är sedan länge några av Sverigedemokraternas förslag på området, men det är också precis vad tidigare nämnda OECD-rapport lyfter fram som önskvärda åtgärder. Fru talman, Sveriges näringsliv förtjänar bättre förutsättningar. Sveriges näringsliv förtjänar att uppskattas istället för att sönderbeskattas. Och Sveriges näringsliv förtjänar politik som värnar om det värde det genererar. Fru talman, Sverigedemokraterna står för en sådan politik. Tack!